det på hyllan. Jämför det här med en sån här Absolut Vodka. Men ta bara hämta mig en jävla explorer så ser ni att det är lika mycket. Det är knort, 70 som en jävla kolhydratslapp. Det är samma storlek som... Det är en halv liter. Ja, men Ola får... Vill hämta en explorer-flaskan, den är ju lika stor. Nu mäter vi upp där så blir det ingen jävla lösning. Klipp jag gå och lägga mig med blåsig. Ja, och vi avrundar uppåt. Nu nej, får den här stå ett tag. Har du druckit den eller? Nej, den är orörd. Så tar du decilitermål. Så jag lägger en. Ta det lugnt, ta det lugnt. Alltså om vi ska hålla på och avrunda sådär, då skulle fan man vänta på skummet tills det är sämre. Ja, det gör du. Ja, håll den rakt. Det kan jag inte göra. Det är hjärtformat. Böget jävla. Det är det här. Ja, det är bra för det. Det är jävla utspänning. Och jävla vad svårt det var. Överhällningen behöver inte vara så mycket, det är ju för den ska det inte måttas igen. Det är ju, jag säger det är mer än så. Jag är ändå inte lätt inte. Hör du? Ja, till it up to the breath som vi säger. Det är ju i nästa här, då behöver inte ens behöva titta när du häller, det är väl bara hälla. Nej, men det är inte full den. Nej, nej, men jag menar. Men om det hade varit, då hade du ju kunnat blunda och bara kört på. Ja, men vi vill göra det här riktigt fint. Det är nästan så är redan nu. Det är nästan så är det 80 centiliter. Ja, det är ju bra pint. Köper man den som en pint så är det... Den här är ju också den. Ja, den är ju mer än okej. Det är 80 centiliter. Då har vi tre där va? Är alla med i matta? Ja, det är ju fyra. Jag tror det är 75. Och vi har... Oj, jag tror det är 68. Ja, det är en del kvar. Nej, jag säger det. Jamaikana, de slutar aldrig förvåna. Nej. Nu plockar de bort och nu gör de 80-70. Men de killar sig ju med. Nu. Men tjejer ut. Ja, du ser det. Där är ju minst en liter. Då har vi lite kvar här. Det är bonus. Fett, det bruna flaska. Det är bra. Det där är en deciliter för fan. Ja, det kan jag. Nej, det här. Nej, det är... Ja, är det släpar den där? Eller? Och det är fan en halva, det är 75, vi mäter fel. Fan, det är bont, det är mer än en. Det var ju bara för att du höll på att mäta hur matmått du. Mäktigt bra. Matskedel, det är inte en matskedel. 75, nu måste jag räkna om allting, jag kan ha druckit för mycket ikväll. Du menar att jag får det? Ja. Du måste säga, det var ju 6 Gustafen, men jag trodde faktiskt att jag bara hade druckit 6. Ja, faktiskt. Du får skylla dig att jag står i detta som en pint. Men det var ju en hel 75, alltså. Då du menar det. Det är bättre att hoppa från världen i botten. Det är som att spela tv-spel där. Det hamnar i tidningen. Inte en droppe, alltså. Det måste vara lite klart. Och så har jag tagit en droppe. Det är man 70 i den här.